mörk. Men det är ju inte bara mörk. Vi lägger ju ner ljus och massa pengar. Jag tycker också det, att det är fint. Det är lite större än en människa. Och man lägger sig, det är också att man kan lägga sig ner och göra sådana ängel. Det är ett svårt projekt, för det är tekniskt komplicerat och det är dyrt. Och det är ett sätt att forcera det här lite grann, för de har fått en tidspress på sig. Och vi också, indirekt då. Alla olika konsulter, alltså, som handlar om vatten och avlopp och avrinning och markåterfyllnad. Alla kunskaper samlas, så att säga. Det här projektet har pågått under flera år och ett definitivt beslut har aldrig tagits. Det har blivit återupprepade möten och säger nej, nu måste vi ta ett definitivt beslut. Men sen vid mötestillfället har det visat sig att det har inte gått att ta ett beslut av olika anledningar. Jag förstår inte vad de här proverna är för någonting. För det här kan jag förstå ändå. Vi kan ju liksom inte spara så mycket så att i slut så ser det ut som en det här är ju nästan som en mark som man lägger någonting ovanpå. Jag förstår din besvikelse, Ann-Sofie. Det här är inte alls vad du har tänkt, utan det här visar dina basala saker. Jaha, nu kommer vi in på lite känsligare diskussioner. Så nu får du sluta filma. Nu kommer det att bli...